pratar om den här kortaste repstumpen som finns på ett fartyg. Och det är alltså ett fartyg med skeppsklocka. Även trafik har en skeppsklocka. Och den här skeppsklockan är en direkt avgjutning av originalet Erik Nordvalls skeppsklocka. Och den här lilla tampen, den heter Fokkedrevsudd. Den kommer från holländska. Vi skulle väl kunna översätta det till klockstropp på svenska. När byggdes originalet då? Originalet byggdes på E.A. Hammarstens varv i Norrköping. Hon var skrovfärdig och sjösattes augusti 1836. Och försvann på Vätterns botten den 6 juni 1856 utanför ön Jungfrun som ligger utanför Vadstena på den sköna sidan. Där ligger hon på 43 meters djup. Fortfarande ja. Och för att vi skulle kunna bygga Erik Nordvall 2 nu så har vi måste ha dykfilmer på henne där hon ligger. För att det finns inga ritningar på själva fartyget. Det enda som finns ritningar till det är maskinerna och ångpannan. Det fanns på Sjöfartsmuseet i Stockholm för att det en gång var tillverkade på Motala verkstad. Så där har vi kunnat få ritningar och kunnat byggt både ångpannan och maskinerna efter det. Ja, det är intressant. Då tänkte jag berätta om hyttdäcket på Erik Nordvall. Om man bodde i Stockholm och på den här tiden ville resa med en båt från Stockholm till Göteborg, hur bar man sig åt då? Hur fick man reda på när de här ångfartygen gick på kanalen? Jo, man gick ut på gatan och fann en kolportör. Och vad var en kolportör för en man? Det var en tidningsförsäljare som gick på gatan och ropade Aftonbladet, Aftonbladet och höll upp tidningen så här. Och det här Aftonbladet är då från 1837 den 4 september. Och här ser jag då att ångfartyget Erik Nordvall avgår och så vidare. Och sen gick man ner till Varodells diversehandel och köpte en biljett. Och sen fick man då resa med julångaren Erik Nordvall. Och då fick man då antingen köpa en plats på däck, det var mycket billigt. Men en hyttplats kostade 50 riksdaler. Och det motsvarar idag en 15 000 kronor. Så det var bara adeln på den här tiden som hade råd att resa i en hytt på en julångare. Men däckspassagerarna, ja, de fick vistas fram på fartyget uppe på den så kallade backen. Det är fram i fören. Det heter backen för att fartygen förr i tiden hade en uppbyggnad som bestod av en fyrkantig låda som såg ut som en back. Därför kallas det backen på sjömansspråk. Där fick de vistas. De fick inte gå ned någonstans i fartyget. De kunde inte gå ned och köpa mat. Om de skulle vidare på natten så fick de sova ombord framme i fören där i backen. Och om det regnade, snöa, hagla fick de bara vistas där. Och vad fanns det mer för last på den här tiden? Jo, det kunde stå en häst med en trilla. Det stod en bur med hönor. Det var en kätte med ett par grisar i. Och så vidare och så vidare. Och många utav de här som hade då en last ombord, de åkte bara en kortare bit av kanalen. Åkte kanske bara mellan två kajer. Kom ombord en gammal gumma med en korg med ägg och skulle vidare till nästa kaj. Så var det på den tiden. Ja, passagerarna då i hyttdäcket när de kom ombord så blev de visade ner här. Och i den här gången, där hängde det då talgdankar. Och vad var det?
Förlåt? Rötan ljus. Vad talgdank, vad var det egentligen? Det var en talgdank. Det var alltså fett eller talg från får och getter som var kokt samman och kunde användas för att ge belysning. Och det rök och det osade något förfärligt. Så att säkerligen var taket på Nordvall, det var helt säkert kolsvart. Någon annan belysning fanns det inte. Det fick inte vara någon eld inne i själva hytterna. Och här där ni sitter nu, där satt man på den här tiden och hade kotterier. Vad var det? Vad var kotterier för någonting? Vad kunde det vara? Det var helt enkelt så att man satt här och pratade och umgicks. Det var kotterier. Det finns någonting mycket märkligt här i den här hytten. Den här från sett högra bädden. Där har jag satt världsrekord. Jag har nämligen legat 40 nätter i sträck på den högra bädden där inne. Från Forsvik ända upp till Stockholm, och då gjorde vi ju stopp på alla kajer och låg där ett par dagar beroende på hur stor ort det var. Och sen låg vi 10 dagar i Stockholm och tillbaka igen. Det blev 40 nätter för mig. Och jag är den enda som har legat alla nätterna. Ja, ganska kul, men det var jobbigt också, va? Men det var väldigt kul. Den resan vill jag inte göra om egentligen. Vi började 95. Nej. Allt är nytt. Julångaren Erik Nordvall sjönk den 6 juni 1856 och ligger på Vätterns botten utanför ön Jungfrun som ligger utanför Vadstena och ligger där på 43 meters djup. Men jag kan berätta ett mycket märkligt brev. Skeppsbyggmästaren i Norrköping där Nordvall byggdes då, han hette P.A. Hammarsten, var kapten och var ägare utav varvet. Hon var färdig, skrovfärdig augusti 1836. Den 19 april år 1837 så skriver skeppsbyggmästaren Hammarsten till konstruktören, kommendörkapten Johan Gustav von Sydow i Karlskrona följande brev. Hög välborne kommendörkapten. Jag har denna gång inget annat att berätta om än en händelse som avlöpte bättre än som man vid första påseende kunde tänka sig. Klockan 5 idag på morgon då jag kom ner till varvet befanns Nordvall vara sjunken jämt med däcket. Jag sammankallade allt folket och förde ned min bästa stormpump. Trots denna och flera andra fick vi ej henne läns förrän vi tätat avloppshålen med en kompress. Där avbryter jag och berättar att avloppshålen är de hål som löper ut från maskinerna på båda sidor. Så fortsätter han. Jag frågar mig hur sådant kunde hända. Jag svarade att, och så kommer det en parentes i brevet och där står det. Maskinisterna som under gårdagen haft vatten i pannan och sedan uppkokt detsamma för att uttappa det för att upptina isen bättre. Slut på parentesen. Någon kran var öppen. För han sa det i början där. Jag sa det att någon kran var öppen. Jag tror ändå att detta var händelsen. Ty då vattnet strömmade in genom avloppsrören så fylldes hela skutan. Nu sa han alltså avloppsrören istället för hålen. Vare med allt hur som helst. Nu är skutan alldeles läns och flyter alldeles tätt, slut på brevet.
Sen skriver han den 10 maj och nio ett brev. Och där skriver han: tre gånger är Nordvall målad utvändigt. Genast det regnat och snöat så att färgen flutit ihop. Slut på brevet. Antagligen var hon då målad med linoljefärg, och när det regnade och snöade i den så flöt färgerna ihop. Ganska märkliga brev. Och märk väl att han säger högvälborne kommendörkapten. Det ordet vet vi inte ens vad det betyder idag egentligen, va. Och så säger han: jag sammankallade allt folket. Han säger alltså inte arbetarna, utan han säger folket. Också mycket märkligt, tycker vi då. Ja, det där var vad jag hade tänkt att berätta. Är det någon som har någon fråga? Tack för mig.